Friluftsliv är ju liksom en del av vad jag upptäcker om mig själv, vad jag klarar av. Det är därför jag älskar friluftsliv. Var det inte löskokt nu? Okokt. Ja, precis. Jag visste från början att jag var väldigt envis. Men att jag var så envis som jag tydligen är, det trodde jag inte. Pilgrimsleden funkar bra, det tycker jag. Men man bör nog inte vara ensam, utan det är bra om man är 2 stycken. För att det finns några partier som är riktigt, riktigt jobbiga. Själva rollen då som Anders medvandrare blir ju dels att läsa terrängen och försöka förebygga hinder som jag ser kommer uppkomma. När det är väldigt lerigt till exempel så behöver man hjälpa till att putta på. Det kan vara svårt att se om det är en stor pöl. Är det ett hål i pölen? Är det en sten i pölen till exempel? Variationen på leden har ju varit väldigt olika. Både asfalterad väg, fin väg till små stigar med stora grästover. Vi har liksom rullat över åkrar med högt gräs. Men det är ju det som är så kul, att det är skiftande. Så egentligen hela den här, inte riktigt upp till kyrkan men nästan upp till kyrkan, var det tufft. Jag märker att det här stämmer ju inte alls. Eller sånt som, alltså, som det här med skyltar till exempel. Om man sitter en skylt på en höjd som är lagad för mig, det är absolut inte samma sak om man sitter i rullstol. Och hur mycket en liten backe som man knappt uppfattar som backe faktiskt känns med rullstol. Det var ju det Putte sa. Ja, det blir en jäkla skillnad. Vi hade ju jättemycket uppförsbackar igår ute på Frösön. Han visste inte om att det fanns backar på Frösön. Nej, men det är intressant. Ja. Jag har tänkt på det här, just att det är en pilgrimsled. Det blir både kulturell betydelse och naturbetydelse, eller kulturell upplevelse och natur. Och sen så är det också en inre resa. Och det har jag känt i de här stunderna när det har varit tufft, att man går lite grann på, ja, man skulle kunna tänka att man går på autopilot när det blir tufft, men egentligen så kommer det in i dina egna tankar, och det blir ju också någonting som är ganska meditativt. Och när man hittar det här lunket, när du kommer in och har precis samma steglängd, allting går liksom på automatik, då hittar man det här flowet och den här sinnesron. Så det är väl det som är mindfulness, tänker jag. Vädret spelar en stor roll för mig. Vädret kan ju liksom skifta väldigt fort. Det som är svårt när det regnar, det är att det är väldigt halt på drivringen. Du får nästan inget som helst grepp alls. Du måste ta i för 17 när du ska ta dig fram. Mitt tips är att kolla väldigt mycket innan, väldigt mycket planering. Om man inte är van, ta inte ut svängarna för stort, utan runt området där man känner sig trygg och van. Och sen så kan man liksom testa längre och längre turer. Man börjar lite smått. Det är liksom inte målet som är det stora, utan det är bara att komma ut och uppleva naturen. Allting går till motsatsen bevisas.